omkommer på grund av vad vi då misstänker kan vara ett mord. Vi håller på att utreda nu vad det är som har exploderat i den här lägenheten. I den här lägenheten befann sig väldigt många barn och även vuxna. Och att inte skadorna blev värre än vad det var. Nu är det ändå ett barn som har omkommit och det kunde varit betydligt flera. Vi har spärrat av på platsen och håller på med vår tekniska undersökning. Vi kommer påbörja även dörrknackning i området för att se då om vi kan få uppgifter om folk som kan ha sett någonting. Och vi vill verkligen vädja till folk som har kunskap om detta. Att man beger sig på, i den här lägenheten ska jag också säga då att där finns det en kille skriven på den här adressen som dömdes för inblandning i morden på vår krog och bar. Sen får man ju titta då och se om motivet har att göra med detta. Men det är sånt där som utredningen får visa framgent här. Men vår arbetsteori och hypotes är att det kan naturligtvis ha med varandra att göra det här. Och det gör ju att får vi inte stoppa detta nu med hjälp av allmänheten, så att är det någon som har sett något och vet någonting om detta, ta kontakt med oss så vi kan gripa gärningsmannen innan det här eskalerar fullständigt. Är det så att vi har fler skadade? Är de allvarligt skadade eller hur det ser ut? Nej, det är den här 80-åriga pojken som är död. Sen är det flera andra i lägenheten med lindriga skador som har varit på sjukhus för kontroll. Men inga allvarliga, så alla har fått lämna sjukhuset. Vet ni hur det har gått till? Har man kastat in en bomb eller hur har det skett? Nej, det är det vi håller på och undersöker. Alltså, vi har en arbetsteori som vi behåller för oss själva än så länge då. Men vi har som sagt en förundersökning gällande mord och att vi tror att tror oss veta eventuellt vad det som kan ha hänt. Men vi vill avvakta tills den tekniska undersökningen är färdig. Finns det några misstänkta för den här händelsen? I nuläget har vi inga misstänkta för det, nej. Hur ska man se på det här då, att det eskalerar till den här nivån, för att den morddömde är ju såklart frihetsberövad. Mm. Att de faktiskt då i så fall bombar den här personens anhöriga. Alltså det är vad som har inledde det här med. Det här är avskyvärt. Och att man utifrån kan man omöjligtvis veta vem och vilka det är personer som befinner sig i den här lägenheten. Och att det då drabbar en 8-årig fullständigt oskyldig pojke är ju avskyvärt. Hur många fanns det i lägenheten? Ja, vi håller på att kontrollera de här uppgifterna naturligtvis. Men det är ett stort antal barn. Jag pratar mer än på ena handens fingrar. Och så är även vuxna då, som har befunnit sig. Så det är många som har befunnit sig i lägenheten. Men exakt hur många, det låter jag bosagt än så länge. Och vem är det som har måltavlan? Vi vet bara, alltså, motivet vet vi inte. Men en kille skriven på den här adressen är dömda för grova brott tidigare och han dömdes i rättegången om vår krog och bar. Är han skriven just i den lägenheten? Han är skriven på den adressen, ja. Vidtar ni några åtgärder nu? Eller är ni rädda för att det kan bli ytterligare då hämndaktion, att det trappar upp våldsbrotten? Ja, alltså nu händer ju detta klockan 3 natt och vi har redan startat trygghetsskapande åtgärder i området. Men sen vi sitter ju i möte och ska gå igenom och se på vilket sätt vi skulle kunna göra det ännu tryggare. Vi har satsat oerhörda resurser här uppe i Biskopsgården. Men uppenbarligen så behövs det ännu fler och mer åtgärder. Men min och våran förhoppning är ju naturligtvis att om vi kan gripa den här gärningsmannen som har gjort det här, så kanske vi på något sätt att man kan skippa rättvisa och att man inte gör ytterligare hämndaktioner. Har polisen känt till att det har funnits någon hotbild mot den här personen som är skriven på den här adressen, mot hans familj sedan tidigare? Nej, det har inte funnits någon hotbild vad vi känner till. Alltså han sitter ju inom lås och bom. Finns det någon möjlighet att personerna i lägenheten av oavsett kan ha vållat den här explosionen själva? Eller har ni utslutit det? Vår arbetshypotes, vi har en annan arbetshypotes, men jag vill inte gå in på vilken. Men vi naturligtvis tittar vi på den också. Vilka spår har ni i dagsläget? I nuläget har vi ingen misstänkt och vi har ingen, vi vet inte. Vi håller på med fortfarande teknisk undersökning och sen får vi se om våran dörrknackning kan ge någonting då. Men som sagt, återigen, jag vädjar till allmänheten. Hör av er om ni vet någonting så vi kan få stoppa det. Hur pass kraftig var explosionen? Ja, den var väldigt kraftig. Så att det blåstes ut fönster i lägenheten och även andra skador då.
förra året så dömdes ju två personer för att ha planerat ett mord som en form av hämndaktion för händelsen på Vårtog och Bar i mars 2015. Har ni någon uppfattning om nattens händelse kan ha någon koppling till den domen eller den händelsen? Nej, som sagt, vi får avvakta se. Alltså, motivet kan man aldrig veta förrän man har gripit gärningsmannen och hört honom eller hennes version på det hela. Sen kan man alltid ha arbetsteori, men vi tittar på naturligtvis alla kopplingar, och är det nu så att det här har att göra med vår krog och bar exempelvis då, så alltså, vi håller på att titta på alla möjligheter. Det fanns kameror på huset, kommer ni titta på de filmerna eller det är från kameran där? Alltså de övervakningskameror som finns i området här, det tar vi i beslag och tittar på undersöken naturligtvis. Och där förhoppningsvis kan vi också kanske få fram spår och eventuella gärningsmän. Har polisen haft ökad närvaro här efter det domen föll? Alltså vi har haft hög närvaro i området här hela tiden. Men vad det gäller frågor om trygghetsskapande åtgärder så är det Jürgen Thorén, chefen här uppe på Hisingen, som kan svara på de frågorna. Har ni många folk som har sett någonting under natten och så som har lyckats prata med en vittne och sånt? Nej, alltså i nuläget så har vi inga, vi har ju inga spår i nuläget. Så att, men det är det vi hoppas vi får in här nu.